bakåt, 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 polis, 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 polis. Lycklig, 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 lycklig. Tallrik, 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 tallrik. Gris, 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 gris. Sluta, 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 sluta. Nu, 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 nu. Lära sig, lära sig, lära sig, lära sig. Av, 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 av. Kropp, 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 kropp. Bakåt, bakåt, polis, polis, lycklig, lycklig, tallrik, tallrik. Gris, gris. Sluta, sluta. Nu, nu. Lära sig, lära sig. Av, av, kropp, kropp, kort, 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 kort. Axel, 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 axel. Orm, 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 orm. Leva, leva, leva,
Leva. Djur. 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 Socker. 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 Anteckningsbok. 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 Katt. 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 Hög. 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 Varm. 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 Kort. Kort. Axel. Axel. Orm. Orm. Leva. Leva. Djur. Djur. Socker. Socker. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Katt. Katt. Hög. Hög. Varm. Varm. Häftigt. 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 Falla. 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 Vilja. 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 Get. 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 Kanin. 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 Vän. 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 Dun. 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 Mycket. Mycket.
mycket, mycket, gul, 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 gul. Dra. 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 Häftigt. Häftigt. Falla. Falla. Vilja. Vilja. Get. Get. Kanin. Kanin. Vän. Vän. Dun. Dun. Mycket. Mycket. Gul. Gul. Dra. Dra. Göra. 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 Blomma. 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 Växa. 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 Promenad. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tala. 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 Anka. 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 Bröst. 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 Igen. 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 Hjälp. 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 Göra. Göra. Blomma. Blomma. Växa.
växa, promenad, promenad, tycka om, tycka om, tala, tala, anka, anka, bröst, bröst, igen, igen, hjälp, hjälp, blåsa, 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 dröm, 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 räkna, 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 gå, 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 hacka, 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 salt, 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 slips, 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 skön, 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 fotboll, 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 gaffel, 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 blåsa, blåsa, dröm, dröm, räkna, räkna, gå, gå, hacka, hacka, salt, salt, slips, slips, skön, skön, fotboll, fotboll, gaffel, gaffel,
Stor. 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 Ner. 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 Dryck. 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 Leende. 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 Penna. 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 Sova. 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 Se. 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 Komma. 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 Höger. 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 Kärlek. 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 Stor. Stor. Ner. Ner. Dryck. Dryck. Leende. Leende. Penna. Penna. Sova. Sova. Se. Se. Komma. Komma. Höger. Höger. Kärlek. Kärlek. Flyga. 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 Dö. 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 Bra. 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 Snabbt. Snabbt. Snabbt.
snabbt. Dålig. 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 Törstig. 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 Klocka. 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 Jobb. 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 Bra. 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 Grön. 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 Flyga. Flyga. Dö. Dö. Bra. Bra. Snabbt. Snabbt. Dålig. Dålig. Törstig. Törstig. Klocka. Klocka. Jobb. Jobb. Bra. Bra. Grön. Grön. Följ. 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 Dotter. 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 Tror. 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 Studerande. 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 Suddgummi. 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 Äta. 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 Lätt. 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 Klocka. Klocka.
Plocka. Plocka. Tå. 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 Arg. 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 Följ. Följ. Dotter. Dotter. Tror. Tror. Studerande. Studerande. Suddgummi. Suddgummi. Äta. Äta. Lätt. Lätt. Plocka. Plocka. Tå. Tå. Arg. Arg. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. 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 Skrika. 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 Hitta. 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 Våt. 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 Lim. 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 Lärare. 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 Springa. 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 Fånga. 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 Tillbaka. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Beröm. Beröm. Skrika.
Skrika. Hitta. Hitta. Våt. Våt. Lim. Lim. Lärare. Lärare. Springa. Springa. Fånga. Fånga. Tillbaka. Tillbaka. Runda. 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 Byxor. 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 Rena. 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 Kyckling. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Elefant. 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 Skjorta. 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 Middag. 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 Bröd. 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 Fot. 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 Runda. Runda. Byxor. Byxor. Rena. Rena. Kyckling. Kyckling. Känna till. Känna till. Elefant. Elefant. Skjorta. Skjorta. Middag. Middag. Bröd. Bröd. Fot. Fot.
Tjock. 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 Mage. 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 Kanske. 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 Trevlig. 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 Rik. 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 Känna. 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 Sitta. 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 Lilla. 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 Steka. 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 Molning. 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 Tjock. Tjock. Mage. Mage. Kanske. Kanske. Trevlig. Trevlig. Rik. Rik. Känna. Känna. Sitta. Sitta. Lilla. Lilla. Steka. Steka. Molning. Molning. Låg. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ge. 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 Värma. Värma. Värma.
Värma. Förlåt. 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 Sjuksköterska. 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 Svag. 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 Säga. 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 Tå. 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 Skriva. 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 Låg. Låg. Skaffa sig. Skaffa sig. Ge. Ge. Värma. Värma. Förlåt. Förlåt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Svag. Svag. Säga. Säga. Tå. Tå. Skriva. Skriva. Får. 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 Spela. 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 Skicka. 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 Fisk. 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 Gråta. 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 Kontrollera. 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 Bakom. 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 Förstå. Förstå.
Förstå. Förstå. Kall. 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 Lång. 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 Får. Får. Spela. Spela. Skicka. Skicka. Fisk. Fisk. Gråta. Gråta. Kontrollera. Kontrollera. Bakom. Bakom. Förstå. Förstå. Kall. Kall. Lång. Lång. Små. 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 Ung. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Stol. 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 Prova. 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 Baseball. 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 Smutsig. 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 Oroa. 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 Låna. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Små. Små. Ung. Ung. Koka upp.
Koka upp. Stol. Stol. Prova. Prova. Baseball. Baseball. Smutsig. Smutsig. Oroa. Oroa. Låna. Låna. Ring upp. Ring upp. Fråga. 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 På. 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 Start. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Räv. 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 Mun. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Hoppa. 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 Ansikte. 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 Stark. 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 Fråga. Fråga. På. På. Start. Start. Använda sig av. Använda sig av. Räv. Räv. Mun. Mun. Kolla på. Kolla på. Hoppa. Hoppa. Ansikte. Ansikte. Stark. Stark.
Döda. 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 Arbete. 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 Långsam. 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 Träffa. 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 Resten. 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 Sväng. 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 Simma. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Börja. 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 Peppar. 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 Döda. Döda. Arbete. Arbete. Långsam. Långsam. Träffa. Träffa. Resten. Resten. Sväng. Sväng. Simma. Simma. Njut av. Njut av. Börja. Börja. Peppar. Peppar. Ljuv. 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 Tidigt. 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 Snabb. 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 Volleyboll. Volleyboll. Volleyboll.
Volleyball. Ursäkt. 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 Vänta. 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 Hård. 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 Ägg. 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 Tärningar. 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 Billig. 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 Ljuv. Ljuv. Tidigt. Tidigt. Snabb. Snabb. Volleyboll. Volleyboll. Ursäkt. Ursäkt. Vänta. Vänta. Hård. Hård. Ägg. Ägg. Tärningar. Tärningar. Billig. Billig. Prata. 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 Både. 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 När. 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 Farbror. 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 Linjal. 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 Jacka. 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 Potatis. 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 I. I.
svart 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 näsa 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 prata prata både både när när farbror farbror linjal linjal jacka jacka potatis potatis i svart svart näsa näsa tvätta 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 avsluta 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 hund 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 borsta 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 studie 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 läkare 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 blå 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 mat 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 väder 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 sur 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 tvätta tvätta avsluta avsluta hund hund borsta
Borsta. Studie. Studie. Läkare. Läkare. Blå. Blå. Mat. Mat. Väder. Väder. Sur. Sur. Ensam. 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 Cykel. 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 Inbjudan. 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 Go. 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 Köpa. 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 Mus. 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 Lejon. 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 Björn. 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 Ringa. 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 Hata. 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 Ensam. Ensam. Cykel. Cykel. Inbjudan. Inbjudan. Gå. Gå. Köpa. Köpa. Mus. Mus. Lejon. Lejon. Björn. Björn. Ringa. Ringa. Hata. Hata. Fattig. Fattig.
Fattig. Fattig. Golv. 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 Ful. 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 Vegetabiliska. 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 Kör. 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 Färg. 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 Ganska. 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 Säker. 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 Röd. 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 Vita. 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 Fattig. Fattig. Golv. Golv. Ful. Ful. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kör. Kör. Färg. Färg. Ganska. Ganska. Säker. Säker. Röd. Röd. Vita. Vita. Arm. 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 Lektion. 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 Häst. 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 Mormor. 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 Fröken.
Fröken. Fröken. Fröken. Vatten. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Myra. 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 Bära. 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 Lyssna. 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 Arm. Arm. Lektion. Lektion. Häst. Häst. Mormor. Mormor. Fröken. Fröken. Vatten. Vatten. Ha sönder. Ha sönder. Myra. Myra. Bära. Bära. Lyssna. Lyssna. Godis. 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 Kjol. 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 Ut. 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 Betala. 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 Vår. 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 Knä. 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 Besök. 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 Kock. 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 Kock.
Flytta. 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 Ledsen. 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 Godis. Godis. Kjol. Kjol. Ut. Ut. Betala. Betala. Vår. Vår. Knä. Knä. Besök. Besök. Kock. Kock. Flytta. Flytta. Ledsen. Ledsen. Dörr. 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 Caps. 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 Behöver. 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 Tand. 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 Frukost. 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 Runt. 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 Mjölk. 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 Bok. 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 Delfin. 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 Kläder. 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 Dörr. Dörr. Caps. Caps. Behöver. Behöver. Tand.
Stand. Frukost. Frukost. Runt. Runt. Mjölk. Mjölk. Bok. Bok. Delfin. Delfin. Kläder. Kläder. Nötkött. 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 Närvarande. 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 Läsa. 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 Nacke. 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 Sylt. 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 Efter. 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 Svår. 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 Rör. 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 Gammal. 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 Torr. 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 Nötkött. Nötkött. Närvarande. Närvarande. Läsa. Läsa. Nacke. Nacke. Sylt. Sylt. Efter. Efter. Svår. Svår. Rör. Rör. Gammal. Gammal. Torr. Torr. Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Passera. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Hoppas. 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 Stå. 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 Anlända. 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 Sjunga. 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 Strumpor. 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 Dansa. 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 Växla. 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 Fylla. Fylla. Passera. Passera. Ha kvar. Ha kvar. Hoppas. Hoppas. Stå. Stå. Anlända. Anlända. Sjunga. Sjunga. Strumpor. Strumpor. Dansa. Dansa. Växla. Växla. Kök. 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 Armbåge. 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 Stänga. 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 Lära. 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 Dyr.
dyr, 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 hungrig, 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 hungrig. Sätta. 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 Familj. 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 Tandläkare. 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 Fläsk. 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 Kök. Kök. Armbåge. Armbåge. Stänga. Stänga. Lära. Lära. Dyr. Dyr. Hungrig. Hungrig. Sätta. Sätta. Familj. Familj. Tandläkare. Tandläkare. Fläsk. Fläsk. Klassrum. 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 Groda. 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 Skratt. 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 Tumme. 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 Tryck. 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 Uppsättning. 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 Öra. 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 Skära. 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 Skära.
Stövlar. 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 Frånvarande. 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 Klassrum. Klassrum. Groda. Groda. Skratt. Skratt. Tumme. Tumme. Tryck. Tryck. Uppsättning. Uppsättning. Öra. Öra. Skära. Skära. Stövlar. Stövlar. Frånvarande. Frånvarande. Känsla. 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 Aldrig. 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 Smörgås. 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 Öga. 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 Skrivbord. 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 Ben. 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 Tacka. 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 Håll. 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 Baka. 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 Känsla. Känsla. Aldrig. Aldrig. Smörgås. Smörgås. Öga.
Öga. Skrivbord. Skrivbord. Ben. Ben. Tacka. Tacka. Håll. Håll. Hatt. Hatt. Baka. Baka. Sälja. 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 Måla. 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 Söt. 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 Grå. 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 Kniv. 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 Sjuk. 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 Ha. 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 Moster. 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 Ris. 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 Punkt. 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 Sälja. Sälja. Måla. Måla. Söt. Söt. Grå. Grå. Kniv. Kniv. Sjuk. Sjuk. Ha. Ha. Moster. Moster. Ris. Ris. Punkt. Punkt. Brorsan. Brorsan.
Brorsan. Brorsan. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Blåsigt. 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 Bära. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Väska. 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 Mor. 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 Farfar. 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 Post. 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 Öppna. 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 Brorsan. Brorsan. Har på sig. Har på sig. Blåsigt. Blåsigt. Bära. Bära. Tvärs över. Tvärs över. Väska. Väska. Mor. Mor. Farfar. Farfar. Post. Post. Öppna. Öppna.